Kommer strax SpongeBob Fyrkant på Nickelodeon. Han är smart, han är cool och han är en stjärna. Young Dylan, en gatusmart stadskille på väg att bli en hiphopstjärna. Missa inte den helt nya serien. Missa inte den helt nya serien Tyler Perrys Young Dylan, varje dag bara på Nickelodeon. Nu är det reklam på Nickelodeon. Det är modevisning med Hatchmans Wild Wings. Nu kläcker vi en överraskning. Woho! Kolla in de där galet stora vingarna. Så många söta stilar. Jag älskar att man kan mixa och matcha dem. Nu kommer nya Pixies Wild Wings. Det finns över 50 Wild Wings du kan samla på. Hatchmans Collectibles och Pixies säljs separat. Titta, de nya Scruffle of Mermaids. Magiska sjöjungfrur som väntar på att bli räddade. Tvätta dem för att avslöja deras rätta färg. Torka dem för att se vilken Scruffle-ups du har fått. Scruffle-ups mermaids, vem vill du rädda? Du kan också få de små söta Scruffle-ups babysarna nu som sjöjungfru. Det finns 21 olika att samla. Scruffle-ups mermaids i butikerna nu. Video. Check it like that. Check it like that. Video. Fånga rytmen i din värld med Video Music Video Maker. Varje set säljs separat. Smartenhet ingår ej. Fråga dina föräldrar innan du laddar ner appen för att spela. Lego Mario time! Here we go! Och äventyret fortsätter. Ta dig i mål i tid. Bygg och utöka banan. Ändra hur Lego Mario reagerar på klossarna. Skynda dig genom banan. Akta dig för den giftiga svampen. Lego Super Mario. Lego Mario ingår i startbanan. Andra set säljs separat. Batterier ingår inte. Vet Squad. För de här vännerna är ingen uppgift för stor. När ett djur är i nöd rycker de ut. Till sjöss, på land och i luften. Och det finns plats för alla slags djur på deras klinik. Från is och snö till solig strand. Det finns inget Vet Squad inte kan. Vet Squad i butikerna nu. Inte att leka med. Dags att spela. Power Players. Vi kör. De där leksakshältarna kämpar i grupp. Varje figur har sina egna individuella krafter. Axels motorcykel kan ändras till offroad. Dags att sätta Madcapper i spel. Power Players. Game on. Power Bands. Lyft på locket och starta upp dina krafter med ljus och ljud. Det var reklam på Nickelodeon. Är ni med, barn? Alla kapten! Jag hör er inte.